Stockholms synagoga Det här är Stockholms största synagoga. I anslutning till synagogan återfinns Willy Gordons bronsstaty Flykten med tåran som föreställer en jude som flyr med tårarullarna. Tillbaka nu till Aron Isaks, namnet på baksidan av stenklotet. Att vara praktiserande jude var tidigare förbjudet här i Sverige, men Gustav III bjöd in Aron Isaks som första jude att fritt praktisera här i Stockholm. Aron Isaks var gravör och sigillmakare och blev 1788 utsedd till arméleverantör i Gustav IIIs krig mot Ryssland. Det sägs att Aron Isaks var en listig man och visste att om han skulle trivas här i Sverige så skulle han behöva få med sig goda och nära judiska vänner. Han bad därför kungen om tillstånd att bjuda in ytterligare nio judiska manliga vänner för att bo och arbeta i Stockholm. Det är nämligen så att en judisk församling kan bara bildas om man är minst tio män, en så kallad menyen. År 1790 gav alltså Gustav III den judiska församlingen i staden rätten att fritt utöva sin religion i en egen synagoga. Den kom att inrymmas i övervåningen på huset vid Själagårdsgatan 19 i Gamla stan och hade bland annat särskilda läktare för kvinnorna. Delar av den finns kvar där ännu och är numera det judiska museet. Upplev flera berättelser och objekt på plats med Geostory-appen. I appen kan du också tävla om att bli väktare och beskyddare för dessa. Finns där appar finns. Har du förslag på intressanta och bra berättelser som du tycker borde finnas i GeoStory? Gå då in på geostory.se, välj bidra under meny och klicka sedan på förslag på Geostory. Vill du även hjälpa till och sponsra redan inlämnade historier kan du välja insamling och sedan sponsra med det du vill och kan. Vill ditt företag höras här? Kontakta då oss gärna på info.geostory.se för att vara med och sponsra.